Vi kämpar. Nu är vi tillbaka med en efterlängtad Chris Krille Eriksson uppdatering inför V75 den 3 november. Hej Krille, hur är läget? Ja, nu ringde det så att jag tog bort det pengarna. Okej. Okay. Jag tappade din bild tillbaka där. Var är du någonstans? Jag ser det. Jag befinner mig just nu på kasinot i Torkebröda. Det låter jättebra. Vänta en sekund bara. Mm. Kasinot i Torkebröda. Det är jättebra va? Okej. Okay. Ja, vad skönt. Hur, när kommer du hem? Ska vi se. Ja. Nu sitter jag dig längre. Nej, det gör ingenting. Du, vi Nej, det gör ingenting. Mm. Jag kommer hem på söndag. Nu ska vi se. Jag börjar ju faktiskt jobba på tisdag. Oj, Champions League. Tisdag. Ja, just det. Mm. Ja, V7, Eskilstuna. Mm. Ja, vi kämpar. Vi kämpar. Har du några bra hästar? Dags att vinna, lite igen, tycker jag. Ja, nu har det gått lång tid. Ja, favorithästen är med igen. Han måste snart vinna till 40 gånger. Men den tar vi senare. Ja. Ja. Vi börjar lopp 1 i British Crown för hingstar och ston, 3- och 4-åringar rakt ut. Mm. Och i första loppet finns det en brak favorit här, Noble Knight nummer 1, Örjan Kihlström. Och ja, för första gången i min historia på Poker Magazine så väljer jag spikar. Det är ja, vrålsnabb ut, det är alldeles för bra kusk. Ja, den är jättesvårslagen tror jag. Tyvärr 83%, men ja. Vad ska man göra? Vi spikar den faktiskt. Häst nummer 1 i första. Ja, hade det inte varit Örjan Kihlström som körde den där, då hade jag faktiskt tagit med nummer 9 också från ryggledaren. Men när de här bästa kuskarna kör så, ja, nej, det är sällan de får chansen. Så att, vi väljer att spika den. Hingst också. Stona däremot tycker jag väl jag rent generellt att man ska gardera, men inte hingstarna. Okej. Okay. Ja, vi spikar den där ettan. Ja, jag tycker det låter som en bra idé. Ja, kanske. Det kan vara så. Sen har vi då de här treåriga stonen då som jag pratade om. Där det finns en annan jättefavorit. Eller ja, jo, men hon blir jättestor i för trean här för Fascinaten. Men de här stona tycker jag man ska gardera rent generellt sett. Det är en lång säsong och de utvecklas olika de här. Framförallt nummer 1 här, som jag rankar först, Åke Sahnstedt stod, Meteor Easy. Han hoppade hon. Ja. Ja, hon. Hon hoppade ju då på Solvalla från innerspåret. Men ja, jag är lite inne på att Åke kanske kan svara ut de här. Men vi tar några till. Mm. 1 och sen framförallt nummer 4. Ja. Ja, den har vi jagat länge. Den får gärna vinna till 10%. Mm. Så 1, 4, 3, 6, 9, 10 har jag med. Okej. Okay. 5 hästar där, bra. Mm. Sen går vi då till nästa lopp, guld. Gulddivisionen här, där den här Saston kommer ut. Tarsan har 2 hästar här, 2-3. Tvåan blir väl, jag tror de blir jämnsträckare till slut. Ja. Ingen är direkt sprinter utav dem. Men jag såg trean har faktiskt blivit jättehårt sträckare. Jag undrar verkligen om den hinner med. Nu vet inte jag vad det är för väder uppe i Stockholm. Nej. Eller runt Eskilstuna, runt Mälaren. Där. Det kanske är klart lite småtungt. Ja. Jag undrar om inte nummer 1 eller veckan ska vinna det här loppet. Han har inte gjort någonting på 4 månader, 5 månader. Alltså, du vet han som vann hur storloppen förra året. Just det. Jättesnabb ut. Jag undrar om inte Ludde sätter på den här så att han kan öppna blixtsnabbt och kanske till och med svara ut nummer 4 här om ledningen. Mm. Nu har inte han någon jättebra form i stallet tycker jag. Så att, men för mig är det första häst. Okej. Okay. Ja, det tycker jag. Och ja, hade jag chansat på system och ja, nu har inte jag pratat med dem i Malmö här, men jag är lite inne på att han kan vinna, men vi garderar upp 1, 2, 3, 4, 6 har jag med. Jag har 9 med, från om han skulle svara ut de här då med 1 så får ju 9 en drömresan. Just det. Och sen är han ju där igen då, nummer 12. Mm.
Den har vi väl också jagat i tre månader. Den har du inte, den har du inte lämnat någon gång. Nej, nu vann han ju som favorit här på Eskilstuna till 1,40 eller 60 eller vad han stod i. Men... Nej, vi tar med han igen. Okay. Vi ger oss inte. Du kör 7 glada hästar i tredje loppet. Ja, vi ger oss inte. Nej. Sen kommer vi till fyraåringarna. Mm. Mycket pengar. Mycket pengar att springa om. Vad kan det vara? Vad vinner de? Någon miljon, va? Ja, du ser. Ja, det är bra pengar där. Ja, fina pengar. Och vi tar en rövare igen här och spikar ettan. Okay. Jag vet att tvåan är jättebra. Vincent där uppe från Norrland. Men det är samma med den här hästen. Den har hoppat från spår långt inne på vingen ett par gånger. Men jag gillar Jorma Kontio bakom bilen. Han är stenvass bakom bilen. Så jag tror faktiskt att han kan svara ut de här. Och leda runt om. Så som jag kan bedöma dem så är det trean emot. Okej. Okay. Ja, tycker jag. Jag tror tvåan får ett jättejobbigt. Och, nej. Vi spikar ettan här. Absolut. Det ser ju ganska intressant ut. Valencia. Ja, jajamensan. Det ser ju lite intressant ut. Det kanske var fyra raka ettor. Då blir vi inte ledsna, eller hur? Nej, precis. Vad kallas det på era språk? Spelspråket? Dubbelslag? Eller vad kallas det? Något sånt där. Ja. Nej, men det är lite, ja. Men den är bra där. Den är ju jättebra, den här hästen. Och, ja. Jag tror att kanske hon igen. Hon kan svara ut de här. Då. Men det är bra. Så spikarna ska ju sitta någonstans. Så att, nu har vi ju satt de två spikarna. Ja, vad är en sträcka? Hon är sträckad på... Ja. Vad kan det bli? 40-60 mot favoriten. Det är väl jättebra, va? Ja, det är super. Ja. Jag gillar det. Hoppar den där, då blir det väl som tyvärr som så att tvåan får överta ledningen av någon där ute och sen så, ja då vinner hon nog, men vi chansar. Okej. Mm. Sen har vi lärlingarna, ska ut igen, jättekul. Mm. Jätteroligt, att de står på två volter, ja det är bra. Jag har inte badprogram utan jag har klippt ut starttester från det.se, men det är jättekul. Mm. Nu ska vi se, Danny Jansson leder volten med en häst från Åke Lindblom, det luktar omstart. Alltså, är det så? Ja, det gör det. De är ivriga, de här lärlingarna. Det luktar jätteomstart. Nu ska vi se vad vi får springa på. Marcus B. Sveberg och Martin Åkerlund. Ja, det luktar omstart. Mm. Det är viktigt att känna. Ja, det är jätteviktigt när de hetsar upp sig hästarna. Det är omstart, det är aldrig bra. Det är... Ja, de hetsar upp sig de här hästarna. Vad de tjänat, ska vi se här. Ja, de tjänar på hästarna, men de har inte tjänat en hundring, 100 lax, orutinerade, de på tillägg har tjänat uppåt en miljon, 800-900 000. Ja. Ja, de är orutinerade, de längst bak där är inte så vana vid voltstart, den här 14, den Jackal Face, det är, nej. Det luktar omstart i det här loppet, men det, då skräller det. Ja, då, jag tänkte säga det. Mm. Ja, då skräller det. Jag såg att 12an Oleander där är favorit. Det var den vi gick på Jägersro. Men gjorde takten han vann från spets. Så att, vi tar några stycken här. Yeah. Jag har stökat 1 och 5. Framförallt 5an där. Men jag tror att det är jätteknepigt att få iväg den felfri. Men skulle den gå felfri så till 5%. Det är väl jätteintressant. Ja. 1an tar vi alltid. Mm. Och sen har jag sträckat de här hårdingarna längst bak då. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 där verkar jag ha fått någon knäpp här. Helt plötsligt bara vinner och vinner. Även på tillägg. Och, ja. Mm. 8% på det. Oskar J. Andersson kör. Ja, just det. Så då sitter du lite grann och hoppas på att det ska bli omstart i det loppet, va? Ja, inte om jag hade spikat. Men. Nej, men nu när vi täcker upp. Jag ska med men det är väldigt vanligt att det är omstart. Det är omstart. Jättevanligt. Alltså, de är ju inte så många. I V7, nerver, TV, mycket pengar. Vad är det här? 110 000. Johansson ska väl dela ut priset också, Stigå. Mm. Volvo och Stig och Johansson sackade med den. Ja, det är säkert han som är prisutdelare. De är jättenervösa. Men jag sätter 8 hästar i femte loppet. 1, 5, 10 till 15. Ja, det ska vi ha. Jättebra. Sen ska ni ta ut och tjäna 1 miljon. Jättefavorit ettan. Pandemontör. Visst, absolut. Men allt har det en pass. Den var jag jättemotiktad på. Han vinner säkert igen. Han som vann derbyt. Just det. Ja.
Alltså vad han gjorde med att starta för tjejerna. Han gick in och blev sjuk. Han är en annan special på det här. Han är Peter Inga Körning. Peter Puro heter han. Just det. Ja, han är jätteduktig. Det går inte att förstå. Commander Crew och nu Pat. Och han har inte mycket. Men jag har faktiskt rankat nummer 4 först. Det ska jag. Okej. Okay. Det var han som gjorde det här jätteloppet i augusti på Solvalla under V7-helgen. Där. Jag rankar den först. Mm. Jag får väl ta de här då. Jag har rankat i alla fall 4, 2, 1. Och sen har vi en annan då. Nummer 9. Okej. Okay. Prawns. Den har vi väl också haft i alla sändningar, eller hur? Ja, jag tror det. Ja, två assist. Mm. Sträckan var 5%. Kan det bli ryggledaren här och Johan Untersteiner? Det vore väl jättekul. Ja, det vore fint. Ja, nu får de inga luckor när Örjan sitter i ledning. Men även han måste väl göra en tavla ibland. Ja, men då gäller det att vara med, eller hur? Ja, nej, men jag är inne på Pato här. Jag tycker den är... Ja, jag har dömt ut han, men han bara vinner. Den är... Precis, stenhålen där. Okej, okay, vi får se. Vi har 4 hästar där. Jag har räknat på det lite och kommit upp till 1120 rader hittills. Precis, och jag har 2 hästar i sista loppet. Det blir perfekt. Det blir lite dyra idag. Ja, det gör ingenting. Det finns faktiskt en rolig häst där. Det är rätt i 6:e loppet med 3 år online. Det är som skriven som han 170 gånger pengar på Solvalla. Just det. Alltså tränare egen när Sean Tycon hyrde faktiskt boxar i mitt föräldrahem för, kan det vara, 5-6 år sedan. Jaha, ja, jag vet. Ja. Ja. Så nu vann han 125 000. Kan han bara pröjsa sina skulder? Jättebra. Nej, men i sista loppet så hade jag först en spik här i nummer 2, Mine Kronos. Men ettan är också jättesnabb ut, Beata Sina. Och nu är det ju Björn Goop som kör här. De blir väl kanske ungefär jämsträckade i det här, 40-40 kanske. Mm. Och de är ju inte riktigt bästa kompisar, herr Svanstedt och herr Goop. Jag vet inte vad de är. Ja. Delägska arena kanske, jag vet inte. Nej, men det är ju inte så. Naturligtvis är professorna ledningen till Björn Goop. Och Beata Sina har gjort ett lopp här i Finland och tydligen vunnit då, men... Nej, Björn och Åke går inte bra ihop riktigt, utan jag skippar ettan. Jag tror inte att Åke kör ju rakt fram, så att det kommer ju bli jättedyrt att inte släppa han till ledning. Ja. Jag tar nog med nian också, Olle Karlsson. 2-9 då? Ja. Mm. Det blir så, 2 hästar trots att det tar emot. Jag spelar ju alltid på 2, aldrig på 2 hästar, men nu har vi ju råd. Ja, men det låter bra det. Det låter bra det, killar. Nej, men vi kör på det. Det blir 2240 rader. Det kostar 1120 kronor att spela. Och har helt klart potential att få fin utdelning, eller hur? Ja, det tycker jag. Ja. Framförallt då, ja. Skulle jag gardera någon så är det nog den här i första. Alltså det, ja. Mm. Men vi får se. Ja, men vi håller på detta. Vi siktar på 6 sätter och sen 9 då. Imorgon. Absolut. Krille, har du gått där nere så hörs det snart igen. Tack så mycket. Tack så då. Hej då. Ja.